Nu sitter vi här och väntar på tåget vid Taxinge Näsby. Och vi ska åka ånglok till Mariefred och tillbaka. Titta Mia, kommer tåget. Och kommer tåget här. Häftigt. Ta här, öppna vagnen. Vi sätter oss här tillsammans. Ja, här blir det kanon, eller hur grabbar? Va? Och titta bagagehyllorna här uppe. Titta, vi fick en hel vagn för oss själva här vid Taxinge Näsby. Kolla här då. Nu ska man vända loket. Vi börjar åka här strax och vi åker med den bruna vagnen med öppet tåg. Köpt biljetter här och vi lämnar Taxinge Näsby. Du kommer Daniel. Jaha, vi Du åker vi framåt. Gick du ut Oliver? Jag kommer att flika. Wow. Åker du åka? Kul. Nu åker vi. Ska du visa biljetten? Vi ska bara visa den för honom där. Just det, nu kommer biljettkontrollanten. Ska du visa biljetten en gång? Nu får du visa Mio. Titta. Tack. Wow. Ska mamma ta den igen då? Ja. Hej. Det är tåget Mio. Det är spännande. Titta där ja. Vad säger tåget då? Nu är vi framme i Mariefred, Mio. Ser du? Vi är framme i Mariefred. Oj, vatten! Var det vatten där nere? Nu är vi framme. Nej, det är fler. Det här var fint. Ja! Hej då, Hugo! Hej då! Vägbom där borta. Nu åker tåget. Hej då Hugo. Hallå Mia. Nu åker tåget. Hej då. Ja. Du får bara fria. Vänster, höger, vänster.
strand utanför Mariefreds slott. Strandpromenaden. En liten badbrygga. Vi ska ta en kaka, men det är rätt lång kö hit. Efter en timme och 10 minuter så har vi kommit först i kön här till Taxingeslott. Så, hittar ni någonting?